Hörrni, god morgon från ett supersoligt Skåne. Biltoke är på roadtrip till det underbara Ängelholm just idag. Vi ska vidare i Skåne. Vi har vår röda van, om man nu får tillåta så kalla vår Folka T3 för en van. Fullastad med Mercedelar som vi ska byta mot andra Mercedelar. Men apropå van, vi är här för att titta på det som möjligen kan vara världens coolaste van. Och vem kan rimligen ha byggt det som man kan påstå utan att darra på manschetten i världens coolaste van? Om inte Leif Tuveson, såklart. Caresto, ni vet ju, vi har ju varit här många gånger förut. Det är svårt att hålla sig härifrån. Men, tjena Leif! Tjena. Jag har gått här och sagt att vi har åkt hela vägen till Skåne bara för att få jämföra våran Folka van med en riktig van. Liksom. Vi var ju här förra våren som jag och Micke var här. Och då höll du på med den här. En kortis skeva van från 70-talet. Ja. Men berätta nu, vad är det här för bil och vad har du gjort med den? Alltså det är ju en skeva van från 78 som jag hittade i Kalifornien för 2-3 år sedan kanske. Stod på en gata och så trött ut, fast ja, den har ju varit superfrisk i karossen. Men snyggt solbränd och sådär. Och ombyggd på en, när den var ny i Kalifornien, som liksom en custom van med bubbelrutor och lite cool inredning och sånt på den tiden då. Men den såg ju ledsen ut liksom. Så att den lyckades jag plocka hem och sen har jag parat ihop den med en C7 Corvette. Det låter så lätt när du säger, jag måste bara få lite, ja men såklart, det är ju firmabil, då ska man ju ha. Och så men hur har du lyckats med det här? Det är ju skitsnyggt. Den är ju liksom loggans slitenhet matchar ju fint det här solbrända alltså. Hur har du gjort loggan? Det är en kille som är grym på det. Mark Villans som har... Det är Mark, ja. Som har gjort den snygga textningen som passar ju så schysst ihop med liksom skicket på bilen. Men då, du som sagt, vad säger det, Svenke? Jag börjar bara porra ihop en kort skeva van med en Corvette C7. Men då är det så här, motorn sitter ju då fram och sen rattstång och kraftöverföring. Det är ju inget bara med det. Nej, alltså hela chassit kan man säga, både fram och bak, är helt nybyggda ramar. Och sen har vi då använt C7-ans hela subframe och bärarmar och då byggt nya fäste, så vi fått göra om hela hjulhus fram, torpedväggen nytt, golven är nya fram, likadant bak, allt är nytt, men allting från Corvetten är ju liksom plockat och flyttat över, så växellådan sitter i bak som du gör på en C7 Corvette, manuell sjuväxlad, lite coolt. Finns det någon annan som är, alltså, gatbil överhuvudtaget? Ja, Corvetten. Ja, men jag vet faktiskt inte om den finns i... Och sen sitter ju motorn rätt så långt ner, för det är torrsump på den här, så den sitter ju lågt. Tyngdpunkten blir ju jättebra. Och tillbaka flyttad. Så vi har ju 50-50 viktfördelning, så den är ju perfekt att köra med. Alltså den här, du måste ju ut och köra på lite bana med. Jag tänkte jag skulle försöka köra lite, prova och köra. Jag är ju inte någon superstjärna på det. Jag kan ju köra, men jag tänkte jag skulle få lite hjälp av en kille som är jätteduktig på att köra, se om vi kan få någon sorts varvtid på Knutstorp till exempel. Hade varit jävligt coolt. Men du, jag måste få titta in, för jag kommer ihåg då när vi var här, då var det liksom upp, då hade ju kommit, all elen var liksom uppkopplad. Men då är hela inredningen och allting är färdigt. Ja, den är liksom helt ny. Ja, men vick. Inuti och under och allt. Hela bilen är ju epoxylackad, lackad i originalfärg med klarlack på hela undersidan. Så att den är ju liksom, överallt är den ju som ny. Och ja, vem har gjort inredningen? Ja, det är ju sademakaren Stefan som är här och hjälper mig. Vi har ju som ett litet sademakeri här. Jaha, vi har använt original instrumentbrädan som jag har byggt om och ändrat. Men den har ju sin originalform. Sen har vi integrerat Corvettens alla funktioner och alla instrument. Och det är ju touchdisplay. Där sitter head-up-display uppe på det där. Vi har byggt in i originalbrädan. Men jäklar.
Och alltså, rastång och pedaler och så. Det är ju också korvett. Stolarna är likadant. Och sen har jag fått klätt om dem så att de har liksom lite klassisk stil. Men vet du, hundtand då? Hundtand, ja. Ah, så himla snyggt. Jag vet inte om det har funnits på gamla korvetter och hundtand, men i alla fall på Camaro. Liksom, så det passar in i tiden, tycker jag. Ja, men den är ju fantastisk. Men du, kan vi rulla ut den så man kan öppna bakdörren också? Ja, vi gör det, va? Ja. Men väsnas den inte ruskigt mycket? Ja, det förstår lite. Men det är rätt trevligt väsen. Alltså, kolla. Man går ner och kollar bredden på baksulorna. Så jävla coolt alltså. Det är en typ 2-däck som liksom också är bra om vi ska köra bana. Det är liksom inte det här man förväntar sig när man tittar in i en... Jävlar. Alltså, så klockrent. Och det här avslöjar precis lagom mycket. Nej, men bak, är det samma ET på som original C7? Ja, det är C7, samma eller? ET, fast de är bredare. De är gjorda bredare fälgarna, men det är samma ET liksom. Så att och försöker behålla alla geometrier exakt samma. Så sitter du i KV suspensiondämpare som är fullt justerbara och så. Så och att, sen det här med bubbelglasen liksom, att custom... Nej, det här är ju kul. Får vi kika in i också? Ja, men är det lite lastvänlig här. Men vilken dröm. Har du gjort bågen också eller? Det? Ja. Så det är ju ingen riktig full bur så ju, men det var tänkt lite så från början. Men den gör väl lite nytta, men plus att bälten har någonstans att sitta fast i, annars har de ingenstans att fästa sig liksom. Så att... Alltså, jag skulle ju säga så här, men vad är det för stag som går från växellådan? Och då slog mig just det, du sa ju det, att den sitter bak där fortfarande. Nej, men den är ju helt fantastisk alltså. Men galet. Alltså du vet ju att jag tillsammans med glada och duktiga hantverkare håller på med min Mercedes. Du har inte lust att byta. Behöver du inte en Mercedes, en 4-dörrars bil? Nej, jag tänker inte det. Alltså, den här känns ju bättre. Alltså, fy. Det ser man inte så mycket här, men som sagt, nej, men jävlar. Rent och fräscht. Och... Men du, det som slår mig är ju liksom... Ja, men det är fabrikslucke liksom, mitt gillar ju att det ser ut liksom som om det var gjort så från början. Ja. Men du, det är ju en mitt motorbil alltså. Ja, nästan man, på. Ja, nästan, men den sitter bakom framaxeln i alla fall. Alltså, och så 50-50 viktfördelning. Och så funkar ju AC och allt ABS och antisladd och alla system, all elektronik som fanns på Corvetten finns ju i denna. Men hur svårt har det varit då? Den har inte som det, jag tänker på moderna bilar med alla, där allting bara sitter ihop, så tar du bort en backspegel så skriker jo, hela dagen. Så. Så det är ett jättejobb faktiskt. Så att, till exempel sånt som lamporna, det är egentligen det som är, jag har kunnat behålla mycket av elsystemet. Sen har jag fått förlänga och korta in kablage och flytta boxar, för det går inte att sätta dem på de ställena som de satt i Corvetten. Men det är ändå rätt så mycket grejer, fast man behöver behålla mycket som man inte har kvar, så man måste liksom lura på något vis liksom. Det är ett stort jobb. Men det har du gjort själv eller har du någon... Ja, men jag har väl lite koll på det. Hörrni, var det årtusendet understatement. Leif har lite koll då. Och sen här, det är original. Ja, den är lite Service faktiskt, Parts Identification. Precis, så beställdes den en gång i tiden. Så jag har ju klarlackat in den då när jag lackat insidan på huven. Ja. Så att det känns som se vad den hade för options då. Det är inte mycket som är kvar där. Nej, det är lite skillnad. Nej, men det är fantastiskt.